Hej och välkommen till en ny video som vi ska köra på, vad heter den? Osiria. Förlåt om jag kan uttala namnet rätt. Jag har inte sagt frågan. Men i alla fall, det är en server då som Drudis TV håller. Hans server här då. Den öppnar typ precis igen. Den har funnits typ ett tag, jag vet inte hur länge den har funnits, men det var typ något trassel med den som stängde ner och sen slog upp den igen. Så då tänkte jag börja en serie på den här. Så jag tänkte, här kan man tydligen donera till den. Så här, folk som har donerat så här, för att få olika plus VIP och sånt. Men det kommer inte jag göra då eftersom att jag vad heter oj då han jag pratar om jag vet inte, jo just det, om ranks. Jag köper ingen eftersom att jag vet inte lust. Okej, men vi läser reglerna. Inga hacks, var trevlig, lura inte någon. Det är okej att svära på en lagom nivå. Inga könsord, okej. Bryter du mot regler blir du antagen. Tempen. Länka inte hemsidor, ingen reklam. Vid frågor, kontakta en mod, admin eller Drudis. Efter Drudis, och så står det så här. Servern hostas av Serverminer i Tyskland. Serverminer.com. Jep. Här då, os pengainfo, den har jag faktiskt inte läst själv. Denna server heter Osiria. Osiria ägs av Drudis. På Osiria har vi ett an annat pengasystem än de flesta. Herregud, blöder. Servrar du får pengar genom att vara online en per minut. Okej. För att hämta ut pengarna som nu. Oj, förlåt. Du tjänar, kan du logga ut eller gå in i cashmaskinen som finns till höger. Du kan även få pengar genom att sälja saker och så vidare. Okej, men jag har kört här typ i 20 minuter eller så. Man startar med 500 spänn, nej 1000. Och sen så kan man köpa plots och så. Sen ska man ha några grejer här, men de har en bugg i, vad heter den? I, vad heter det? En markvärde man kan ha sådana här affärer, butiker och så. Där folk kan dö och så var det, så dör de där. Men vi kan kolla hur mycket pengar jag tjänat hittills. På 5 minuter har jag tjänat. Okej, det förstod jag inte. Okej, jag har 100 grejer nu. Det beror på att jag har här. Varför inte jag föreslår sådana grejer? Men här är typ PvP och sånt. Här har de ingenting hittills. Det verkar vara en drop grej typ. Här har de Survivor-världen, Creative-världen, marknaden. Här då, jag har köpt typ precis en marknad. Så, jag köpte precis en mark här då. Här då, så den ska vara bra, hoppas jag. Marken ska vara, så ja, men vi går till spawningen. Oj, det är en jättegubbe. Så finns det även en creative värld vi kan gå in och kolla på. Här då kan man flyga. Jättebra tycker jag att de har en sån här värld. Det som jag tycker är dock är dåligt. Du har nu flera chanser. Ja, precis. Man, för att få en mark här, för det här, jag vill bara säga, alla de där byggnaderna i andra världen och den här. Oj, upp. Den här världen eller är från deras gamla server också, så. Men i alla fall, jag har köpt en värld här också, eller en plott här också. Så jag bara ska se om jag kan hitta. Se här, där är min chans då. Det jag tycker dåligt då med den här världen, det är att man måste helt enkelt köpa en plott i Creative. Jag tycker att de borde ha en som heter på Greenet. Jag kommer inte ihåg vad det heter just nu. Men
Plot Word heter det, och då skriver man en viss grej, för jag tycker det är lite tråkigt att man ska bara först betala en plot här, ska man betala i vanliga världen också. Det är en flygande gubbe. Okej, vi går tillbaka till spawn igen. Jag stör mig lite på med 3 seconds också, för det känns som mer än 3 sekunder. Det är alltså matkassen. Ingen speciellt man, han är bara en krokodil med glasögon och badbyxor. Jättefina badbyxor. Och glasögon också, solglasögon. Så är världen, och här är då markvärlden. Är då så, först så var det fel här på dem, men oj. Nej, det var det där. Folk här då, så kan man slåss. Så då, men man kan köpa plots här då. Oj. Det var inte jag. Ja, jag får kolla. Ni såg säkert vad som hände, exakt in i någonting eller så. Men i alla fall så. Okej, den i alla fall. Kan man köpa en sån här. Det är bara att. Först fattade jag inte vad heter det. De har ju väldigt svårt köpgrej här då. Det heter, vad var det? Det är så gott som. Jag kommer inte ihåg, det var någonting med for sale grejer någonting. Och det stör, jag gick från in där. Men det stör jag mig lite på, för det är så svårt att hitta. Så jag var tvungen att söka upp det på internet. Ja, jag var tvungen att liksom söka upp det på internet för att kolla vad det var. Vad heter det, för att kunna köpa en grej här. Det var lite jobbigt, men jag lyckades. Så jag köpte den. Här då, 360 spänn tror jag den kostar. För det andra som vill börja spela på den här servern också. Och det kanske var någon skylt jag missade eller någonting. Men om det inte var det jag missade och de har faktiskt inte sagt hur man gör då. Så tror jag det var RC och så term eller någonting. Nej, det tror jag inte alls. Någonting sånt. Jag kan skriva upp det på skärmen nu om du vill eller så. Så, nej men så, jag tänkte att vi går in i resurssfären och skapar lite resursgrejer så vi kan typ sälja massa i shoppen och bygga på mitt hus i våra världen. Jag hade massa saker innan, men så skulle jag ner och ta kol. Och så dog jag. För det var 2 skeleton, det var bara en trodde jag. Men ja, så hade jag typ en stack logs. Ja, 2 skeleton, men jag tror det var en. Men så hade jag. Oj. 2 stacks logs. Nästan. Och så dog jag. Och så sprang jag tillbaka. Så hittade jag inte hålet där jag ramlade ner i. Eller gick ner i. Och då försvann den här. För de har det här pluginet som gör. Se. Där har vi en flygande gubbe. Okej. Jag är nog nästan där. Då skriver man för att komma dit. Så måste jag skriva warp. Resurs. Komma dit inom 3 sekunder. Och om ni inte redan hör det så är jag lite snuvig också. Så, men det ska nog bli bättre snart. Jag tänkte att jag kanske ska dö först. Och sen. Sen vad heter det. Gå tillbaka hit. Eftersom att. Eftersom att jag inte har så mycket mat. Så jag hoppar ner det här några gånger. Så om jag tar ingen folder, men kör det. Hej. Okej då, men vi hoppar ner i lavan där då. Där då. Kanske. Vi får se. Det är det som blir spännande. Yeah. Oj, jag dör faktiskt. Där dog jag. Men jag ska bara kolla till en grej så ses vi alldeles strax. Så hej då och jag kommer strax tillbaka. Yay. Hej och välkommen tillbaka från den här grejen nu. Nu har jag varit och fixat lite grejer och sånt. Jag har stått här typ i 2 minuter nu så jag tänkte att vi kan kolla. Här då. Jag har varit inne i 14 minuter. Då kanske jag stod i fler än 2 minuter. Men i alla fall, då kan vi ta ut mycket pengar. Tog lite pengar här. Som vi fick. Går vi tillbaka till grejer.
Nej. Form. Resurs. Nej, resurs. Tror jag, yes. Det, oj, här var... Oj, ursäkta. Här var natt. Yeah. Ska vi fly undan från alla monster då? Där är någon som dör någon. Vi ska se här. The Wind Witch. It Creepers. Vi kan börja med... Ja, det får jag bara... Åh, pumpa! De tänker jag ta. Då kan man göra pumpa farm sen. Åh! Åh, vad? Ni som dör mig förut. Jag lurar den. Ja, men jag lurar inte creepen. Inte den andra heller. Okej, men... Låt mig vara! Grabbar! Grabbar! Kan ni inte hjälpa mig då? Snälla! Snälla! Hjälp! Jag dör! Åh. De vill inte hjälpa mig. Och nu har han slut på... Han kan inte slå mig. Jo, det kunde han visst. Och där dog jag. Fast jag vet inte om det var dem. Det kanske var zombiesen. Hon dödade mig. Jag kör igen. Det är dåligt om man... De har ju det på test, men... Det är dåligt att de har att... om man kan slå andra. För då kan jag jobba jättehårt. Jag ska bara hälsa på han. Ost! Han fattar inte någonting. Hejdå, ost! Åh, han kan flyga. Han har förmodligen VIP plus. Ja, han har. Han är inte alls VIP. Han har inte VIP av något slag. Okej. Okay. Ja, förmodligen var det... Vad heter det? Flyhack. Eller så var det... Bara hon som slänger saker på mig så jag så där. Nej, men förmodligen var det Flyhack. Eller så har han en rank, men jag förstår inte att han inte har det. Så kan det också vara. Men om det är en rank så kanske någon på... Som är mod här eller någonting kan säga till dem sen. Att han har förmodligen flyhack och så kan jag visa en gym här. Som jag håller på att spela nu. Ska vi se. Hugga, hugga träd. Nananana. Ursäkta för min röst. Ja. Det blir lite... Jag har som sagt varit sjuk, så jag har lite krasslig röst just nu. Vi ser här. Jag vill gärna ha mat. Jag kan göra så här att vi... Den går bra. Så gör vi så här. Så här, så här, så där, så. Ja, okej, men vad ska vi prata om idag? Jo, som sagt, jag har varit lite sjuk. Det kanske inte ni vill höra så mycket om. Men i alla fall, jag hoppas i alla fall att ni ska tycka om mina gamla videos. Eller de här Minecraft Online, som jag kör med C71 då. Hoppas att ni ska tycka om dem. Så vi bara säga att det är så många som prenumererar nu. Tack så mycket för att ni prenumererar och jag såg det. Såg en kommentar förut att han tyckte att jag var bäst. Och jag är ju inte bäst i mig själv då, men det är ändå snällt av honom att han säger det. Jag vet inte om det var menat på ironiskt eller på ett menat sätt. Men jag tror han menar väl. Så jag tar emot i alla fall. Så tack så mycket. Sen tänkte jag också säga att nu ser jag ingenting.
Men nej, det var inte det jag tänkte säga. Men jag tänkte ha en, jag har en Twitch-kanal som heter Anneli1337, och jag tänkte ha en livestream på den. Jag brukar tänkte ha dem på, nu kör jag min sån här, men i alla fall på söndagar klockan typ 7:30 tror jag det blir. Jag vet inte, det blev inte 7 eller 8 utan 7:30. Men ja, 7:30. Så kolla gärna in söndag då. Förmodligen blir det varje söndag, jag får se. Och om ni kommer för sent, så om missar lite, så kommer det sparas i min Twitch-grej som man kan kolla på senare. Och men om det inte är så många som kollar och så här, så förmodligen så blir det, så slutar jag, för då känns det inte roligt liksom, bara sitta där och bara, ja, det var ju många som kollar här då. Nej, men ja, jag tror ni vet vad, hur det känns. Om det är något man vill och så är det ingen som lyssnar till exempel. Eller så. Ja, som sagt. Adressen är då www.twitch. Vänta, nej, www.twitch snedstreck tv. Nej, nej, jag vet, nej. Jag länkar i beskrivningen, gör jag. Och nu kan jag knappt gå här. Alltså, jag tycker de borde ändra så att, vad heter de? Hästar fäller, vad heter det? Sån här, vad heter det? Kött. Tycker de borde göra. Bara för vad heter det? För som man, för annars får man bara läder av dem. Men jag förstår vad de menar med att de kan inte göra det. Förmodligen måste skapa en sån här ny köttsort som typ heter, ja, hästkött och sånt, och tror inte det skulle bli så uppskattat kanske av sådana. Oj, här var det många kossor. Nej, men så slipper de det, för om det skulle bli sånt här kött, vad heter det här köttet? Det heter raw beef, ja, eller beef då, så skulle det vara jättekonstigt tycker jag. Eller jag vet inte vad ni tycker. Kommentera gärna det i beskrivningen om ni vill. Det här blir nog en 20-30 minuters video. Om jag spelar in längre så blir det fler delar. Men jag tänkte att den här sidan får vara lite längre så här. Den kommer inte upp kanske lika ofta, eller inte så ofta, eller så jag kommer den upp jätteofta. Nej, men nästa, det kommer ta väldigt lång tid, för jag har ju inte världens bästa dator liksom, så ungefär för min kvarts, alltså nu kommer ni tycka det är otroligt, men för min kvarts video ungefär så tar det ungefär 45 minuter, och det är inte roligt. Och då, alltså, då är det inräknat med att då jobbar den liksom bara med det. Då gör den absolut ingenting annat, utan det enda jag kan göra då när jag renderar är att jag kan inte göra något annat. Jag kan bara vänta, för om jag gör någonting så drar min processoranvändning upp till 100, och då typ, det har hänt flera gånger att den har råkat gå upp till lite och då har den stängts av. Och det är egentligen att den ska stängas av, så får jag göra om allting. Så ja, i 45 minuter typ så sitter jag bara inte och typ rullar tummarna. Nej, men typ kollar på TV eller något annat. Ute kanske. Nej, men typ för att, ja, vad ska jag säga? Ja, så, vad ska jag prata om nu? Jag har ingen aning. Oh, kolla, alltså det kommer jättemycket typ kriser. Oj, frislag. Där var det en ny som kom in till servern. Welcome. Welcome. Varför skriver de på engelska för?
De vet väl att det är en svensk server. Naxxramas som av en svensk, så... Ja. Ja, jag tycker... Undrar om det finns något sätt att ändra så står welcome och så står det välkommen istället. En sak jag har tänkt på det är att i engelska ordet så finns det inte... Eller... I, vad heter det, plugins och sånt. Då har du inte räknat in å, ä och ö. Och det stör mig lite, för man kan skriva å, ä, ö på chatten. Men snälla, dör de inte. Okej, okay, tack. Så har de inte räknat. Oj. Dör du ändå? För mig, vad snäll du är. Jag fick ingenting av det, men visst. Åh, kan jag få också lite. Kom igen, snälla, var lite snäll. Vad taskigt. Ah, ja. Men så blir det med i pluginsen då. Skitsamma. Jag vet inte riktigt vad jag ska snacka om. Men så, och så det stör mig för man kan inte typ man kan inte ska, om man ska ha ett. Första gången man loggar in så kan man inte skriva, jag tror inte i alla fall det, jag har inte testat, men jag tror inte det går att skriva välkommen då, för då blir det ett jättekonstigt ä. Ja, det blir samma sak på serverna, tror jag. När man skriver vad en server heter, på innan, alltså i texten där, mode-grejen. Kan man inte heller skriva ä, för då blir de jättekonstiga. Typ. Just det, jag glömde nämna det i början av videon. Att den här servern då är på 1.7.5, inte på 1.7.9 som den är nu. Så jag vet inte om de hade tänkt att uppdatera den, men snart. För det skulle vara bra om de gjorde det. Jag tyckte det var lite konstigt att de inte har redan gjort det eftersom att de öppnade liksom för efterdagen. Då tycker man kanske att de kan ha öppnat den, alltså uppgraderat den, men det kanske inte görs på plugins och sånt som inte uppgraderar. Ja, time to stream. Okej, okay, kör vi. Där. Så, börjar jag. Nu hugger jag inte något trä. Det är dumt av mig. Åh, så finns det ingen vanlig trä där. Jag vill ha ljus där. Oak wood vill jag ha. Det är det bästa tycker jag. Jag kan ta dem så ska jag göra ett fint. De dör då en. Konstigt. Nej, det är inte alls. Åh oh, nej. Men min hand sådär frysigt. Eller så. Som kör mus uppe. Jag vet inte om ni har varit med om det, men för mig är det jätteläskigt. Lite obehagligt. Det är att handen. Den blir typ jättekonstig och så känns det som att man får iskalla droppar på den med vatten eller någonting. Jag vet inte, det kanske bara är jag. Men så får jag ibland och det är jättekonstigt. Det kan ni också skriva i kommentaren om ni vill. Jag älskar kommentarer. Nej men så får se om ni också har haft det. Kol! Jag tror vi går till min plott nu så får vi grilla all mat först och sen komma tillbaka. Så vi överlever. Så vi skriver home. Funkar det? Ja, det går direkt. Skriv home. En annan sak jag tycker är lite dåligt är att man kan ha fler homes. Till exempel, nu var jag tvungen att vara den här istället för creative home. Det är lite tråkigt faktiskt. Att det inte går att ha två. Kan jag förstöra det här blocket? Ja, ja. Okej, så vi gör så här och sen kan vi gå. Sen kan vi gå runt där om jag tar lite kött. Vänta på den här. Köttbiten. Konstigt så. En till. Kom igen. Okej, vi kan kolla lite. Okej. Här är de byggt hus då. Konstigt hus.
En trappa, ser ut som. Är det andra människor här? Ser ut som det. Ska se, det är skyltar här, så ska vi se. Byggs en shop här, varning. Åh nej. Vänta. Får jag krafter här? Yeah, jag får krafter här. Tack du som äger den där. Åh, det var något. Vi går och hälsar på honom. Va, äger inte någon det här? Tycker inte någon äger det här? Aj. Kan jag ta det här då? Nej. Jag se. Nej, det finns inte kommando. Kommando. Jag vet inte, men eftersom att det står inte att den. Just det, här har Drudis, vad heter det, tagit en plott också. Tydligen så jag är nära att det är han, om han bygger det. Men om så här. Jag vet inte, man kan tjäna lite på honom. Jag kan inte kolla dem, nej. Tråkigt, men ja. Det hade varit väldigt konstigt annars. Jag tycker det är lite tråkigt att de spärrar av sina tomter. Det är jättetråkigt, här är någon. Det som. Se här. Där. Frågan är om jag kommer fram till honom här. Ren, jag går dit. Om jag kommer dit. Kom igen. Kom igen. Eftersom ni hör någonting i bakgrunden också. Hej. Ah, nej. Han skriver på en skylt. Om man ska ta någon form av grejer eller fixa. Ja. Han vet att vi inte. Om man ska ta något form av fråga eller fixa nya. Hur hade han tänkt det? För alltså, ingen annan förutom. Nej, ingen annan förutom han kan, vad heter det? Eller hon. Men han. Men i alla fall kan ju, vad heter det, öppna de där, så hur tänker han då? Och så, vi går vidare. Här. Här har någon byggt typ en jättekonstig mur. Eller av sånt här. Jag sa, ja just det, det var en. Den här serien har ju varit uppe jättelänge nu. Lämna mig i fred om ni vill besöka från din fråga. Vem är det som äger den här tomten? Ja, han skiter på alla andra. Synd om han. Men, här är någon som har tagit sig in ändå. Tydligen. Okej, Sergian Shadow. Ja, Sergian Shadow. Förlåt om jag stör. Eller så, det är inte meningen. Men så alla vet det nu, han vill vara i fred. Jag vet inte varför han vill det. Jag tycker inte det är roligt att vara i fred. Det är jättetråkigt. Han har sådana här fina svarta glas också. Så. Okej, här är någon byggt. Vi ser här. Som sagt igen, förlåt om jag har någonting på. Nej, det kan inte vara någonting. Alltså, här liksom kommer det liksom neråt, alltså som en helt vanlig värld. Om man liksom går bort vid golvet i TP-at, precis. Här, då känns det som att det är en så här platt värld typ, känns det nästan. Så nästan. Gud, jag grillar det också. Okej. Okay. Men, jag tror vi, vad heter det, slutar för denna videon och så får vi höras typ
I nästa video. Nästa video så är det att vi påbörjar bygga på huset eller någonting. Förlåt om sagt om ni hörde folk i bakgrunden eller något annat. Det var allt för den här videon. Vi ses nästa video och sånt. Så gilla gärna videon, dela, prenumerera om ni är nya eller ja, eller bara kollar och säger åh, jag tycker hans videos är jättebra, men jag orkar inte prenumerera. Men i alla fall, det var allt och hejdå. Jag håller på att glömma saker. Vi ska ju kolla hur mycket, vad heter det? Hur mycket pengar jag tjänat. Okej, vi har 183. Spelar 21 minuter. 183. 200. 183, 183. Vad är det? 21 spänn. 21 spänn är det, tror jag. Ja, på 21. Ja. 21. På 21 minuter så får man tjäna typ 20. Ja, ni vet. Men i alla fall så, som sagt, vi ses nästa vecka. Hejdå.